välkomna till dagens avsnitt. Idag ska jag prata om hårbottens problem. För det här har varit ett önskat ämne länge som jag nästan har skjutit lite på för att jag känner att det här kommer bli mycket prat, mycket information. Jag kommer att välja att dela upp det här i 2 videoinlägg för att det inte ska bli så himla långt. Så idag ska jag prata om mjäll och torr hårbotten. Vad är skillnaden och vad kan du göra för att undvika och underhålla och ta liksom hand om hårbotten på bästa sätt. Så kommer jag även i en senare video prata om psoriasis och alopecia. Nu rycker vi in på mjäll och torr hårbotten. Det är många som tror att det här är samma sak, det är det inte. Det är många som har torr hårbotten och tror att de har mjäll, men det är det inte. En torr hårbotten är som torr hud i övrigt. Du kan nästan liksom göra lite så här och så blir det som en vitt mjöl. Liksom. Så. Det är en torr hårbotten. Och det kan du få för att du kanske har en obalans i liksom talgfloran, det som producerar sebum som smörjer din hud, framförallt i hårbotten. Tvättar håret väldigt ofta och upplever att du kanske får fort fett hår, så har du antagligen en torr hårbotten för att det feta försöker överkompensera. Det är även jättevanligt så här när vi byter årstider och går mot kallare tider att man får torr hårbotten. Jag får torra händer, jag blir liksom torr i pannan och jag får torr hårbotten för det liksom sitter ihop. Då är det jätteviktigt att du använder extra snälla produkter. Du kanske behöver gå ner lite grann med hur mycket parfymer du har i dina produkter. Spana efter de schampoflaskor som heter typ Balance, Soothing, Calming. Alla de där är så sköna för hårbotten. Och verkligen, alltså försök att inte gå runt med så mycket starka produkter i hårbotten för länge som har kanske alkohol och sånt i sig för att det torkar ut. Är det så att du är väldigt kliig, försök att inte klia så mycket för att ju mer du kliar desto mer kliar det. Kunde börja klia bara för att jag pratar om det. Så att försök att inte klia och riva så mycket. För när du river och liksom sliter tag, då kommer det att rasa ner hudflagor. För att huden försöker att skydda sig från det här som du utsätter den för. Så försök att låta bli. Det kanske kan vara dags att byta tvättmedel, sköljmedel. Det kanske är lite för starkt att använda på vintern så det är därför du blir kliig och lite irriterad. Försök att tänka igenom lite grann. Sen kan det givetvis ha mycket att göra med kosten och hormoner. Vad som sker i systemet, vad som händer på insidan av kroppen. Så ta en funderare även där. Sen finns det också hårinpackningar som är anpassade för hårbotten. Jag kommer skriva in några tips på produkter och även här liksom nedanför i videon skriva vilka produkter jag rekommenderar till de här olika hårbottensproblemen. Hårinpackningar som är till för hårbotten är, om du tänker det, som en mask för huden. Det är jättelugnande och jätteskön om du är torr. Och det är viktigt att använda det ganska länge så att den verkligen får liksom smörja av sig och verkligen bli mjuk och skön igen. För använder du bara en gång så, ja, det kanske är skönt i en vecka, men sen så är ju problemet tillbaka igen. Finns även leave-in treatments som är så här små droppar som du kan smörja hårbotten med. Finns även de som är lugnande för torr och kliig hårbotten. Så är du en sån som kliar, köp verkligen de här serumen för de är superbra. De brukar oftast göra också att håret växer lite bättre. Så det är ju bara positivt. Gud, när jag pratar så många ord. Jag ska försöka vara effektiv idag och inte göra det här till en sån monsterlång video som jag alltid lyckas göra när jag pratar så mycket. Alright, så mjäll då. Skillnaden på mjäll och torr hårbotten är att mjäll kan du verkligen se som hudflagor, och det finns att du kan ha torr mjäll som är torra hudflagor och fet mjäll som är liksom lite mer gooey, den är fetare. Och mjäll beror på något helt annat, och det ska jag tala om vad det är för något. Alright, så mjäll. Mjäll är ingenting som smittar och det är ingenting att skämmas för, det är inga konstigheter. Det som det är att huden alltid släpper av lite död hud när den byts ut. Det här sker hela tiden, men ibland så är förnyelsen lite rubbad och det kan bli att den döda huden kryper upp till ytan lite innan den ens riktigt är klar. Och då kan det bli att den släpper på ett lite lustigt sätt. Det här kan bero på en jästsvamp. Och nu tänker du, oh my god, jag har svamp i hårbotten. Nej. Jag vill nästan inte ens säga det för att det är inte så riktigt det är. Alla har den här jästsvampen i kroppen, men ibland kan det kan uppstå en typ reaktion, nästan som en allergisk reaktion på den här jästsvampen, att kroppen reagerar på sig själv och då kan det uppstå mjäll. Det finns som sagt jättemånga bra medel att använda mot mjäll och det är ingenting att skämmas för, men det kan ju vara väldigt skönt att få bukt med det just för att det kan också klia och
sen kan det vara lite jobbigt när man får liksom lite den här geggan i hårbotten. Om inte riktigt rent för att det ligger så mycket döda hudceller kvar i hårbotten. Då har jag tips på en produkt. Det här är en peeling från System. Den använder du 4 veckor och du peelar hårbotten. Och sen är det jättebra att använda shampoo och balsam för liksom purifying dandruff. För att motverka mjäll. Finns även en lotion som du smörjer sen hårbotten med, som ligger kvar som en leave-in-produkt och liksom motverkar att det här ska komma tillbaka. Innehåller aktiva ingredienser som motverkar mjäll. Någon vanlig ingrediens som brukar vara bra är zink, men jag skulle inte gå på ICA och köpa ett mjällschampo. För att jag har fått höra att de innehåller rätt ingredienser men för lite utav det. Så att så fort du slutar med den här produkten kommer mjällen tillbaka. Vilket gör att du blir beroende utav den här produkten. Lite fult sådär. Så det du ska göra är att du ska köpa bra produkter från början. Använda det så länge som du rekommenderas av din frisör. Fortsätt tiden ut. Avsluta inte bara för att det ser bra ut. Du behöver gå hela kuren igenom. Sen kan du byta ut till ett mildare, snällare shampoo. Har du jätte envis mjäll så kan det vara bra att gå till läkaren. För då finns det recept man kan få utskrivet på ännu starkare produkter. Men du kommer jättelångt på bra frisörprodukter. Nu tycker jag att jag var jätteduktig som pratar så mycket och så fort. Hoppas att du tyckte om den här videon och blev lite klokare på hårbottensproblem. Nästa avsnitt kommer att handla om psoriasis och alopecia. Stay tuned. Och tack för att ni tittade. Hejdå!